Idrottsrörelsen är en viktig del i samhället när ni som förening sätter folk i rörelse och bygger gemenskap, demokrati och tillhörighet. En idrottsförening är ideell och verkar för sina medlemmar. En förening måste ha ett namn, styrelse, stadgar och medlemmar. Genom bildandet blir föreningen en juridisk person. Som medlem har du möjlighet att påverka föreningens verksamhet och göra din röst hörd. Föreningens årsmöte är tillfälle där du som medlem kan vara med och påverka. På årsmötet beslutas om vilken verksamhet föreningen ska ha. På årsmötet väljs en styrelse som företräder föreningen mellan årsmötena. Medlemmarna utser revisorer och även andra nyckelfunktioner väljs. Via medlemskap i ett specialidrottsförbund, till exempel Svenska Ridsportförbundet, blir föreningen en del av den svenska idrottsrörelsen. I och med detta lyder föreningen under idrottsrörelsens gemensamma verksamhetsidé och värdegrund. Det omfattar till exempel stadgar, regelverk, framtidsvisioner och strategier. Varje förening kan påverka hur specialidrottsförbundets verksamhet ska bedrivas. Många föreningar väljer ombud som får rösta på specialidrottsförbundets årsmöte, som i sin tur utser ombud till Riksidrottsförbundet och SISU idrottsutbildarnas årsmöte, som kallas Riksidrottsmötet. Och det är så varje persons röst påverkar idrottens organisering i vår demokratiska rörelse. Riksidrottsförbundet och SISU idrottsutbildarna är idrottsrörelsens två huvudorganisationer som tillsammans arbetar för visionen Svensk idrott, världens bästa. RF SISU Skåne då? Jo, vi är ett av 19 distrikt under Riksidrottsförbundet och SISU idrottsutbildarna. Och vi fungerar som stödorganisation till den skånska idrottsrörelsen. Vi verkar för att stödja, företräda, leda, samordna, folkbilda och utbilda de ideella idrottsföreningarna i Skåne.